Jävla oflyt hela tiden. Ja, jag prövar på samma ställe som du. Nu släpper vi upp den här. Tycker du? Där var det faktiskt stenhårt. Nästan så att det var obehagligt i ryggen. Ja, jag förstår. Ska vi dra dem för att säga till vad du vill göra? Jag försöker förlåta det här. Det är inte växellinjen, hoppas jag. Alltså, jag orkar knappt. Jag får knappt upp fötterna ur. Är det någonting att stå på bakom det där precis? Så ringer det. Växeln. Prova att slå den i sidan några gånger. Vi välter över den på den här sidan. Vi välter över den på den här sidan så drar vi upp den. Ja, det kan nog faktiskt vara med. Vi tar bälten häråt. Så drar vi liksom glider upp den här. Det är små fotpinnar och allting. Ja, det är väl bara gyttja där. Ska vi dra upp dig först? Men någon måste ju ändå ta tag i cykeln. Det är lämpligt att han gör som den står där. Ja. Lyft bak. Dra jag här. Oh. Så startar att börna hårt nu, Erik.
Han står själv. Ja. Ha ha ha.